Här sitter Adrian, riktigt ensam. Han bestämmer sig för att sätta igång tv-apparaten. Reklam. Du har ingen vän. Du är ensam. Du tänker... Oj, det här är inget bra. Ja. Det här är reklam. Det här är reklam. Du har ingen vän, du är exakt som jag var förut. Innan jag hittade den här tjänsten som heter Beställ en vän. Beställ en vän, beställ en vän, beställ en vän. Vad är då beställ en vän? Jo, det är, du kan beställa en vän helt enkelt. 300 kommer, vi måste lova att vi får 300 k. Okej, den här vännen fungerar på det här viset. Här har vi honom. Stor, lång, fin. Han har en trenchcoat, tjup. Beställ nu. Jo. Vad kan då en vän göra för dig? Varje vän kommer med en manual. Det är bara att stoppa in handen i fickan, dra ut manualen, så har du alla kommandon. Jag kommer ihåg det. Köper du nu så får du en hanka på köpet. Kvack, kvack, gör hankan. Men fall inte för hankan, bli inte förälskad, för då gäller det erbjudandet. Hankan, ja, absolut, visst. Du får inte falla för hankan. Jag skriver ner det, gör jag. Men lyssna då, erbjudandet gäller inte. Du får pengarna, du får ingen vän. Alltså vad du än gör, fall inte för hankan. Bra att du skrev ner det, det kommer behövas. Så vad väntar du på? Ring nu, så får du vännen på direkt. Ja hej, hanka, jag skulle vilja beställa en sån där kompis som jag har så mycket bra om. Bra att du ringer, du får en vän, hej då. Så du är kompisen som jag har beställt. Jättesnabb leverans. Du är väldigt tyst. Manualen. Om du ursäktar, jag ska bara... Aktivera leende. Aktivera kompissång. Den får du vara försiktig med, tycker jag nästan. Visa allt. Vi kommer ha kul, så mycket kan jag säga. Här står det att du behärskar det spanska språket. Så här gör vi. Aktivera spansk tal. Gracias, señorita. Wow. Por favor. Wow. Jättehäftigt. Okej. Nu börjar det bli intressant här då. Okej. Sista sidan. Jag läser. Det finns ett kommando som heter rädda mitt liv. Aktivera rädda mitt liv. Dumma, dumma Adrian. Hans liv var ju inte i fara, så det behövde utsättas för fara för att kunna räddas. Kvack, kvack! Det är jag som är hankan! Jag ska rädda dig! Jag ska rädda dig! Sluta slåss! Aktivera! Leende! Smaka på! Har du fått nog eller? Aktivera permanent avstängning! Vad har jag gjort? Hanka! Sista kyss. Det är det minsta jag kan göra. Jag dör. Kyss mig. Var inte rädd, jag är här för dig, Hanka. Jaha, vad hände här då? Ser ut som att du är full för hankan nu, va? Det fick du inte göra. Det står i kontraktet, vi sa det på reklamen, det står i manualen, men ändå full du för den. Så nu får du ingen vän alltså, nej. Men du är fortfarande betalningsskyldig. Så om du bara rör över pengarna så ska jag gå härifrån. Ja, mitt stora hjärta. Jag tänker för mycket på honom. Du är för snäll. Tack för att ni tittade. Nej, men så tokigt det kan bli. Ja. Vill du se en till video som kanske är minst lika tokig? Ja, den är så... Nej, men vad tokig den är. Ja, då finns ju den här från förra veckan. Ja, men oj! Fake skratt! Vad roligt!